Stopp för asylinvandring till Sverige, strypta bidrag och asylcentra i andra länder. Ja, det här blir verkligheten om Sverigedemokraterna får del i regeringsmakten i höst. Jag har med mig Ludvig Aspling. Välkommen hit. Tack så mycket. Du är migrationspolitisk mycket. talesperson för partiet i, i riksdagen. Ja, men. Och, ja, hur ska det här bli verklighet? Ja, Det finns ju naturligtvis väldigt många trådar som man skulle behöva dra i, i Sverige. Men jag tror att det absolut viktigaste och det som är centralt här det är att färre personer ska välja att komma till Sverige för att söka asyl. Mm. Vi har haft en nivå på den typen av invandring de senaste decennierna som är fullkomligt ohållbar. Vi måste gå tillbaka till att bli ett mer normalt land igen. Och Vad det innebär är att tills vidare så måste den här typen av invandring ner till noll. Men Det innebär alltså att de som söker asyl de gör det till asylcentra utomlands. Och Där vet jag att Storbritannien och... Danmark har ju funderat på länder som Rwanda, till exempel. Men är det ett lämpligt land, med tanke på dess historia? Ja, alltså, Huruvida Rwanda är ett lämpligt land det är naturligtvis en intressant fråga. Många känner ju till att det har varit ett folkmord som förgick i Rwanda 1994. Mm. En extremt brutal händelse. Mm. Mm. Det är viktigt att komma ihåg att de som blev utsatta för det här folkmordet det är ju de som kallas för tutsier, det är en mm. av de här etniska grupperna i Rwanda. Det är de som nu sitter vid regeringsmakten. Så att Det är inte det gänget som begick det här folkmordet som Nej. sitter och styr Rwanda idag. Utan Det är de som blev utsatta för folkmordet. Så Rwanda är ett säkert land idag, alltså, helt för. Rwanda är fysiskt väldigt säkert. Jag har varit i Rwanda själv. Mm. Mm. Och jag kan bara som ett exempel säga att när man är i Afrika Uh, om och man, och man frågar hotellpersonalen så här, är okej okay om jag går ut och tar en joggingtur här på kvällen Och här mm. springer runt stan och kollar lite själv och kollar i kåkstäderna. Och så där? Oftast så får man ju rådet då att nej, gör inte det. Men uh, i Kigali så var det inga problem alls. Hotellpersonalen sa det att du kan springa var du vill mm. Det här är helt safe. Det är liksom ingen risk överhuvudtaget. Mm. Så Jag sprang runt där i deras kåkstäder och hälsade på folk och tog lite kort. Och det var liksom eh, hur lugnt som helst. Det är Ett bra land som man skulle kunna eh, använda då för ja, att äga Nej, Det är viktigt att förstå skillnaden. här. Rwanda är inte ett bra land på så sätt att det har ingen egentlig demokrati. Alltså, det är inte ett särskilt demokratiskt land, utan det styrs av en ledare. Eh, Paul Kagame och hans eh, parti, Rwanda Patriotic Front. Det är ett slags auktoritärt styre. De har inte egentligen någon demokratisk grund på det sättet. Men! Den fysiska säkerheten är helt garanterad i Rwanda. Mm. Det är antagligen det tryggaste landet i Afrika. Eh, och Man ska komma ihåg att när man söker asyl... alltså Det faktum att man inte får rösta i det landet man mm. kommer ifrån det är inte en grund för att man ska få söka asyl. Det är inte en grund för att Personer som flyttas dit och som får eh, uppehållstillstånd där mm. om det nu är från Storbritannien eller vad det kan vara de kommer ju få sin fysiska säkerhet garanterad utan problem. Men man ska komma ihåg alltså skälet till att människor riskerar livet för att åka mellan Frankrike och Storbritannien i liksom små sjödugliga båtar. Mm. Det är därför britterna har gjort det här. Det. Skälet till det är ju inte för att det är livsfarligt att vara i Frankrike utan man vill ha ett bättre liv i Storbritannien. Ja. Man upplever att det kommer att vara lättare att skaffa jobb, tjäna pengar mm. och så vidare. Mm. Och jag menar, om det är det som är skälet, det vill säga inte att man känner sig hotad utan att man vill tjäna mer pengar och få ett bättre liv Ja, det är ju ingen som kommer att åka till Rwanda då, naturligtvis. Nej, Men då... Så att det, det är tanken. Men Innebär det här då att, att Sverigedemokraterna säger stopp för all invandring till Sverige framöver? Uh, nej? Nej, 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 så är det ju naturligtvis inte. Jag brukar... Vad är det för typ av invandring alltså, som man det, vill ha? Då? Det som vi vill är ju att Sverige ska återgå till att bli ett normalt land. Mm. Alltså, det är ju det som är själva mm. syftet. här. Det finns ju gott om kategorier av invandring som vi, som vi vill ha och som vi behöver. till och med. Mm. Vi har ju till exempel väldigt många personer, högspecialiserade personer inom it-sektorn som kommer till Stockholm mm. för att fylla upp vakanser. Vi utbildar inte tillräckligt många it-ingenjörer till exempel idag. Nej. Och Då måste vi ju ha arbetskraftsinvandring på mm. det området. Och Detsamma gäller såna här. helt vanliga internationella utbyten. Många träffar ju en partner från andra länder. Jag, jag har gift mig med en person från en annan del av världen till exempel mm. som har kommit hit. Och Det är såna här helt normala saker som alla mm. länder gör. Och Det ska vi ju ha kvar naturligtvis. Mm så länge som det sker på ett ordnat sätt. Men det som vi vill komma åt det är just den här massiva asylinvandringen. därför att Det är väldigt många personer som har väldigt svårt att passa in i Sverige väldigt svårt att försörja sig själva, och det här skapar en väldigt massa problem. Kan man lite enkelt uttryckt sammanfatta det med att den bidragsbaserade invandringen den vill man bli av med? Ja, ungefär. Man kan väl säga så här. att Vi vet idag att de personer som kommer som asylsökande klarar sin egen försörjning i väldigt liten utsträckning. Mm. Väldigt, väldigt liten utsträckning när vi pratar om vissa länder. Då. Och Det här är helt enkelt inte hållbart. Det går inte. Vi måste avsluta det här. Mm. Ja, bra. Tack, Ludvig Aspling, migrationspolitisk talesperson för Sverigedemokraterna. Och eh, Tack för att ni har tittat. Jag heter Kristoffer Janvall och jag gör det här på Riks.